Hallå allihopa och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Donkey Kong Country. I förra avsnittet så började vi Gorilla Glacier, den svåraste världen i spelet tycker jag. Och vi klarade det väldigt bra. Det var en bana som vi felade ner på, Ice Age Valley. Det var på grund av slarv dock, så ja. Den här serien har gått jättebra, precis som min Super Castlevania 4-serie. Så har de här serien, jag har varit nöjd med hur jag spelar och kommentaren har också varit rätt bra tycker jag. Så den här banan är en sån här bana uppe vid träden i ett sånt treetop town som vi gjorde. Jag vet inte vad den här heter nu, men ja, exakt. Så den gjorde vi på något avsnitt och den är rolig. Den här är också rolig. Jag gillar de här trähusbanorna, de är roliga. Men ja, så vi ska kanske ta lite bananer här uppe, för bananer är alltid roligt. Och ja, vad är det senaste gången jag spelade in? Jag vet faktiskt inte. Det har inte hänt något speciellt. Jag tror jag är nära på att klara Prime 2, för jag håller på att samla Sky Temple Keys. Och jag har tagit, fått tillbaka ljus på, ifrån templerna på alla ställen förutom på Sky Temple där. Så jag tror Sky Temple är sista, de är sista bossen. Men jag kan ha fel. Så jag tror det är nära. Så kanske nästa gång jag spelar in så får ni veta om jag klarar spelet eller inte. Jag gillar ju att jag tog N-et förra O-et. Det är logik. Men det kan ju hända i de här i Donkey Kong Country 1. Och ja. Jag vet inte om de sparas i 2:an eller 3:an. Kommer inte jag ihåg det? Vad är det som händer? Oh my god, vad jag slarvar på det här lätta bit. Alltså vad fan. Eller geting eller vad det nu är. Seriöst. Det här känns som ett avsnitt jag kommer börja fejla i. Holy Christ! Oh my god! Hur mycket kan jag fejla? Okej, nu ska vi se här då. Så ja. Okej. Okay. Det där var nära du. Jag får tappa tajmingen på dem där. Get! Oh my god. Jag är snart tillbaka. Jag kan träffa dem! Oh men seriöst! Tack! Oh my god, vad svårt det där var! Okej, nu ska vi se här. Okej! Det var inte meningen att ta den där bonusbäraren, men no! Jag var nära. Bara jag rushade typ, men jag var typ nära ändå. Så ja, nu ska vi se vart hamnar jag. Jag hamnar här. Åh, sista hindret för klara banan. Gött! Haha! Jag vet inte, ska jag typ samla lite extra liv? Okej, okay. Jag går till första världen och samlar lite extra liv. Så här ser Funky's Flight ut. Du hoppar in i denna. Och så kan du styra tillbaka till första världen. Eller den världen du vill till. Så vi kör Kongo Jungle och så grindar jag lite extra liv i första banan. Så vi ses snart! Okej, nu är jag tillbaka och nu ska vi göra Really Naughty Rampage. Och om ni undrar hur mycket extra liv jag har 39 extra liv nu, så jag tror inte jag behöver grinda något mer under spelet. Jag vet inte om jag kommer vara nära på att tappa eller mina liv, det var bara för säkerhet. Jag gjorde banan förresten 2 gånger bara. Och då fick jag 9, nej. Jag fick 18 till 39. Det är typ 20, det är 21 extra liv fick jag på 2 gånger. Jävlar. Så ja. Men där klarar vi den där. Väldigt lätt den också. Det är som Very Naughty, så Really Naughty också lätt. Väldigt roligt skämt. Så nu ska vi köra Creme Croc Industries Incorporated och Oil Drum Alley i första banan. Och nu kommer den här jävla musiken som jag pratade om. Fear Factory heter den och den är bäst. Jag syns inte jag dör för snabbt nu, så ni inte kommer höra bästa delen av den. Jag älskar den, men den heter i alla fall Fear Factory. Och det här är en industribana.
Eller industrivärld om ni inte förstått det. Det är den tredje svåraste världen i spelet. Efter Chimp Caverns, som är sista världen, och den här precis gjorde. Så den är svår, är den. Den har den svåraste vattenbanan i spelet. Så det säger en del. Jag trodde Chimp Caverns hade den, men jag tror det är faktiskt i denna världen. Och nu hör ni förresten den bästa delen på den här låten. Jag har nog höjt den då i speldjuret än vad det brukar vara. För det brukar jag göra, men det är bra låtar. Oftast. Det är inte alltid, men... det kommer många svåra banor med de här barrelsen sen, men... Ja, exakt. Så jag klippte ju lite där, så jag vet inte hur länge jag har spelat in nu, men... Eller hur långt den här videon är. Jag har bara gjort en bana i avsnittet, så jag... två! Jag gjorde ju boss på den också. Det räcker inte. Jag kanske körde upp tre till. Och jag dog. Ha! Roligt. Jag kommer inte ihåg om jag kom till checkpointen eller inte. Det gjorde jag. Jag kom till den svåra delen av banan där, så... De här... Oraja! Nu går det inte bra, nu slarvar jag. Jag vet inte om jag hade problem med den här banan första gången, men... Alltså... Ändå. Så är mycket problem, borde jag inte ha. Jag badde två gånger, men alltså... Okej, nu är det snart där, okej. Nu ska vi hoppa på den här. Men det är inte elden är där. Spring. Oh shit, shit, shit. Shit, shit, shit. Shit, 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 shit. Shit, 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 shit. Shit, shit, shit. Vad gör jag just nu? Jag vet inte, jag nynnar med musiken. Så det är det man gör. Jag hatar att man ska hoppa så där i backar. Jag är så dålig på det. Ja, jag är snart tillbaka. Jag är tillbaka nu, så... Nu ska vi se om jag kan klara detta. Yes, gött. Okej. Okay. Nu är vi nära slutet här. Nu är det bara att klara den andra delen. Okej, det här är svårt. Det är ett mönster och den kommer gå upp tre gånger och den sista är längst. Så med det är den längsta där. En... 2, 3 och nu. Åh! 3 nu. Så ja. Okej. Okay. Jag tror jag klarar banan. Yes, det gjorde jag. Gött, det där var lite jobbigt, men jag klarar banan nu i alla fall. Så jag kör nog en eller två banor till, så trick track trick är det nu. Då får du gå på andra banan. Om det går dåligt så kommer inte åka ut i den här jävla banan. Den här banan är jättesvår av. Okej, okay, så du åker på den här. Det är lite som typ minecart. Nej, det är inte. Du åker på den och ska du bara undvika hinder. Och det är svårt helt enkelt. Det kommer väldigt svåra fiender som typ bin och sånt sen. Eller getingar eller vad de nu är. Jag kallar dem bin. De heter Singer, så vi kallar dem Singer. Nej, det är vi inte. I alla fall bra musik här är också. Det här är Life in the Mines. Eller, nej. Jo, Life in the... Jag tror det är så den heter och jag dog, så jag klipper. Jag är tillbaka förresten, jag glömde bort att säga något. Jag missade DK, jag åkte precis förbi DK Barrel om jag blev skadad. Ja. Skit i den, jag behöver inte ot. Jag har 100% inte rätt hela spelet. Shit! Åh gud, jag kommer dö på vägen ner här. Och jag dog inte. Dö inte nu, så jag. Okej, okay. Checkpointen, det var bra att ha. Så, åh gud. Raka! Jag tänkte säga någonting annat, men nu blir det raka. Raka chaka, typ jag vet. Här är Singers! Oh my god! Eller Singer, eller... Oh! Oh my god! Singers! De är Singers! Singer tror jag de heter. De heter nog inte Singer. De singer... Inga Singer! Fuck off! Åh oh, gud. Ha! Han gick inte ner! Ännet bara!
Vad fan? Ja, nu kommer Clap Traps. Gud, två Clap Traps. Åh nej. Okej, okay, orangutang. Snubbe. Den här fienden går bara att döda med DK. Det är inte som de där med hjälmar, de kan DD också döda om man rullar in i dem. Åh gud. Yes, jag klarar den, gött! Jag vet inte, ska jag avsluta avsnittet här nu? Nej, jag har failat så mycket så... Vet du vad, jag kör Elevator Antics också. För jag, om jag klarar den så får jag komma till Antic Candy Save Point så... Vi gör det. Den här banan är nog en bland de lättare i denna världen tycker jag då. Fast jag kommer säkert fila på den ändå. Jag liksom, jag dog ju typ 5 gånger på första banan i denna världen så... Ja... Sådär... Så... Och sen upp, upp, upp... Ner... Åh gud, jag är bäst! Nära. Jag typ rushar! Åh gud. Holy crap, jag... Åh nej, jag vet inte om jag fick checkpointen eller inte. Jag typ bara rushar och tänkte inte. Som jag brukar göra. Okej, okay, jag fick in checkpointen, jag är snart tillbaka. Jag är tillbaka. Nu ska vi se om jag kanske kan klara denna delen. Yes, det gjorde jag. Jag vet inte vart checkpointen är. Åh nej. Ta det för lugnt. Nej, inte jättesvår fiende. Bara att man åker upp och ner! Yes! Checkpointen! Oh my god. Nu så ska vi klara denna. Okej, okay, nu kommer den svåra delen också. Nu kommer alla de här plattformarna som går upp och ner. Och de är inte... roliga. Jag tror jag faktiskt... Du vet, ni kanske vet Versus håller på med en Versus. Ja, obviously de håller göra en Versus. På rätta spelet just nu. Och jag tror jag har kommit på det stället där de har lagt upp. Jag tror det är här de är så som de har lagt upp. Jag tror dock att de har sagt att de har spelat in hela serien. Men alltså, de har inte lagt upp den längre än den, tror jag inte. Det kommer inte jag ihåg, det var ta sig när de lade upp den serien känns som. Men, åh, oh, crap. Åh, oh, nej. Be, don't fuck with me. Because you're gonna get killed. I can't kill you, but you should. Du är för stort, Bi. Du är lika stor som en stor apa. Vid namn DK, så... Åh, oh, gud. Hatar de här hoppen. Nej! Jag skulle hoppa tidigare, men... det blir ju inte av. Ja, jag kommer snart på. Okej, okay, jag är tillbaka efter typ 40 miljoner år. Och jag har failat sönder... ska jag veta eller nu, jag tycker nog av de här banorna jag har kört så har jag förlorat 12 extra liv. Så om jag har spelat så är den här världen mycket svårare. Men jag vet inte, det kanske är den svåraste världen. Jag har ingen aning, jag bryr mig inte riktigt. Ja, vi klarar i alla fall den här banan. Och i nästa avsnitt av Donkey Kong Country ska vi göra Poison Pond, det svåraste vattenbanan i spelet. Vilket kommer gå jättedåligt, men tack så mycket för att kolla. Hejdå, och ta det sitt.